Men Anna berätt för oss. Hon berätt för oss en gång om två bröder nere i Metbäcken. Herman och Werner vid Ulborgstorp. De fick ju aldrig ta på några fruor, så de bodde för sig själv, Herman och Werner. Herman var jätteduktig på det här med matlagning. Han var jätteduktig på det. Så varje morgon var Herman upp och gjorde i ordning frukost. Han hade dukat i ordning världens finare frukost en mörra. När Werner kommer ner och sätter sig vid köksbord. Och så börjar det ett frukost. Och ett som det är så tittar Herman ut genom fönster. Och får se vad det här gamla äppelträ. Står där en röd damcykelparkering. Så han sa, vem cykel är detta? Ja, det är min, sa Werner. Jaha, så han, vart har du fått tag i denna? Ja, så han, jag var till Pustaparken, sa han, på dans igår kväll, sa han. Jaha, så han, vann du en på lotteri, sa han. Nej, sa Werner, det gjorde jag inte, sa han, utan där kommer unga fina jänt, sa han, och med denna cykeln, och så sa hon, följ med mig, sa. Och där bor i väg, sa han, bakom dansbana och in i småtallan. Och när vi kom så långt in, sa han, så ingen såg oss. Då släppte hon ifrån sig cykeln, sa han. Och så knäpper hon upp byxan och släpper ner byxan, sa han. Och så sa hon, välj vad du vill, och då tog jag cykeln, sa han. Det gjorde du rätt i, så Herman, för byxan har inte passat ändå, så han.